Ja, hejsan. Mitt namn är Tatjana Ristovska. Jag är verksamhetsledare på Internationella kvinnoföreningen i Malmö. Och det här är min kollega. Hej, jag heter Eira och jag jobbar med Tatjana också. Jag har jobbat i det här projektet och jobbar också med arbetsmarknadsinriktade aktiviteter och insatser. Vi skulle väldigt gärna vilja börja med en liten film som på många sätt lyfter det vi försöker föra fram och vara en röst för. Och det är den kraften som finns hos utrikesfödda kvinnor. Och också den situationen och den normen som finns kring dem. Så om ni skulle vilja börja med den. Många tror att vi kvinnor med utrikes bakgrund har samma chans som alla andra. Ett nytt land, ett nytt språk, mycket att lära, men också mycket att bidra med. Jag har skickat över 200 CV utan resultat. Att bli sänd och träffa systrar i samma situation. Det var mycket för mig. 7 av 10 jobbförmedlare säger kontakter. Och de kvinnorna vi möter har lämnat sitt kapital, sina kontakter, sina nätverk i sina hemländer. Vi behöver bygga de broarna och hjälpa till med att skapa de kontakterna. För många gånger är det inte språket eller kompetensen som saknas. Det är att man känner någon som kan ge en referens. Många ser på oss kvinnor med utländsk bakgrund som osjälvständiga och tycker synd om oss. Jag är inget offer. Jag är en inspiratör. Jag är mentor för andra ungdomar. Jag vet vad jag vill och jag jobbar hårt. Och jag låter ingen trampa på mig. Det handlar så mycket om hur vi förhåller oss till människor vi möter. När man utgår ifrån potentialen och när man utgår ifrån styrkorna och drivkraften som finns, så gör det så stor skillnad. I ett av våra senaste projekt bakom till framtiden så har 44% av kvinnorna fått jobb. 50% har gått vidare till någon utbildning och till inkludering i samhället. Det finns de som säger att vi kvinnor med utrikes bakgrund inte vill jobba. Att vi är hellre hemma och får bidrag. Allt jag vill är att kunna visa det jag kan. Precis som min mamma och mina mostrar ville. När jag sökte jobb sa de att jag inte hade någon arbetslivserfarenhet. Men hur ska jag få det utan ett jobb? Vi har inte råd att ställa alla dessa förmågor, drivkrafter och nybyggaranda utanför. Många gånger på grund av värderingar, normer, strukturer, systemfel. Vi måste bygga tillsammans för att skapa det samhället vi alla vill leva i och som vi är värdiga till. Nyligen gjorde också Jämställdhetsmyndigheten en rapport där man såg att man har mycket forskning kring kvinnor och jämställdhet och också utrikesfödda kvinnor. Men det de sa också vad gäller arbetsmarknaden, det fanns väldigt lite kunskap egentligen om hur situationen är för utrikesfödda kvinnor och deras etablering på arbetsmarknaden. Och då intervjuade de, hade över 70 fokusgrupper. Bland annat var de här hos 1000 systrar i Skellefteå. Vi tipsade dem om att det fanns. Så de har intervjuat kvinnor från norra Sverige ända ner till södra Sverige. Och den visar på det denna filmen också lyfter. Att det är så många när man är utrikesfödd och speciellt om man är tredjelandsmedborgare, så är en väldigt stor del utanför arbetsmarknaden. Den säger också att de flesta tjänsterna tillsätts via kontakter. Nu pratar vi inte så att jag har en kusin och så känner jag någon, kan du anställa den? Utan här handlar ju kontakten om att man är referensen. Att arbetsgivaren tar upp och tittar på den här CV:n bland de andra 500 de får.
när det finns någon svensk som säger, men, eller en organisation eller någon som säger bakom, här är en jätteduktig driven kvinna. Kasta ett öga på den CV:n. Det gör skillnad. Det gör otroligt stor skillnad. Det som också är skrämmande är att många av kvinnorna säger att efter ett par år i Sverige så säger de att de har förlorat känslan av egenmakt. Och det är fruktansvärt. Alltså vi ska vara ett jämställt land. Vi ska vara ett land som stöttar kvinnor och står för de värdena. Och så är det så många kvinnor som känner att de tappar det. Och det är på grund av att de ställs utanför arbetsmarknaden. Utanför ekonomiska förutsättningar för att kunna styra sitt liv. Här är en del citat från de här kvinnorna som man också lyfter i den här jämställdhetsrapporten. Och lite det Nils också var inne på. Att det är svårt. Det är väldigt många olika myndigheter. Och hur ska man navigera dem om man kommer från ett annat land? Det är svårt för oss som kan systemet. Men för någon som inte kan systemet som kommer från ett annat land så är det nästan ohållbart. Också det här med den personliga kontakten. Arbetsgivare anställer på relationen de skapar med personen de möter. Och det är så viktigt att det finns en personlig kontakt också hos en myndighet när man träffar någon på arbetsförmedlingen. För det är människan som känner att de skapar en relation till dig. Är den människan som också kommer kunna öppna dörren för dig till en arbetsgivare som vill träffa dig. Så utan de fysiska kontakterna, utan de fysiska relationerna så är man bara ett nummer som bollas runt i systemet. Och det tar på självförtroendet och det gör att man förlorar sin känsla av egenmakt och kontroll i sitt liv. Internationella kvinnoföreningen har en fantastisk historia. Den startades av kvinnor som kom hit som arbetskraftsinvandring på 60-talet till Sverige och till Malmö och till Kockums. Så att det är en sanning med modifikation att vi inte riktigt, att det här är någonting nytt, att vi har stora behov. På 60-talet åkte Trelleborgs fabriker ner till, då var ju till forna Jugoslavien och mer eller mindre tömde byar i norra Makedonien och plockade folk direkt till fabriken som började jobba dag två i Sverige. Min mamma kom hit som sjuksköterska. Region Skåne var nere och rekryterade sjuksköterskor. 16 sjuksköterskor skrev på ett årskontrakt och kom till Sverige. Och hon fick läsa svenska i Skopje innan hon kom hit. Och hon hade en mentorsfamilj i Limhamn. Så vi har vetat och vi har jättebra exempel hur en lyckad inkludering har sett ut. Jag vet bara inte vad som hände på vägen. De kvinnorna som jobbade på Kockums som kom från forna Jugoslavien, de insåg att vi, precis det vi pratar om här nu, 40 år senare nästan, att de saknar kontakter till svenska nätverk. De har inte lärt sig språket för det fanns inte SFI. Man tänkte ju att man skulle flytta tillbaka. Och de insåg, ska vi vara föräldrar för våra barn som kommer att växa upp här och vi kanske kommer att stanna mycket längre, så måste vi förstå systemet. Vi måste träffa svenska, vi måste lära känna svenska. Så de frågade etniska svenska kvinnor som jobbade på Kockums, ska ni tänka att vi träffas efter arbetstid? Och ni hjälper oss med språket och hjälper oss att navigera i systemet. Att förstå. Och det fanns en nyfikenhet för de kvinnorna tänkte, men jag är lite nyfiken på den här nya Malmökvinnan. Vad hon har med sig. Så det startade ett statssysterskap. Och det man också insåg då är ju hur viktigt jämställdhet är. För att kvinnor som kom från forna Jugoslavien, som ett socialistiskt eller var ett socialistiskt land, de blev ju chockade när de hörde att det fanns 30% skillnad i löneskillnad mellan män och kvinnor i Sverige. Då de sa, va? Det som är så jämställt detta land, det existerar inte i socialistiska länder, för där har man inte genus utan det är arbetaren som är i fokus. Och då sa man, vi måste verka också för kvinnors rättigheter. Och jämställdhet hänger mycket ihop med att man också har egna medel och egna pengar. För utan egna pengar, utan arbete, så har man ingen frihet. Och det är jättesvårt att vara jämställd i en relation. Och det gäller ju för svenskfödda kvinnor och svenska kvinnor också. Så det vi arbetar med är att stärka kvinnor, att hjälpa dem att utrikesfödda kvinnor att komma in på arbetsmarknaden, att få egenmakt
att bli inkluderade. Och idag är vi 19 anställda. Vi har nästan 200 kvinnor i veckan som går i våra aktiviteter. Och det är kvinnor från hela världen. Från Mellanöstern, från Latinamerika, från Asien, från Ukraina. Och det finns ett värde i att kvinnor från olika delar av världen möter varandra. För man har olika nätverk. Alla är inte flyktingar. Det finns kärleksinvandrare. Det finns experts. Det finns name it. Och det berikar. Man behöver de här nätverken. Man behöver inte isoleras i separata grupper. Man behöver dela erfarenheter. Ja, okej. Okay. Då fortsätter vi. Och lite kopplat till det här då. Väldigt kopplat har ju varit att vi har jobbat med det här projektet som heter Bakgrund till framtiden. Där många av de deltagarna som har matchat till React eller Relocate också har varit med. Och vi vill idag både berätta kärnan i vad vi gör och varför det är så viktigt att inkludera och tänka jämställdhet både för individen men också samhällets bästa. Och nu här idag pratar vi om hur vi ska göra samhället mer hållbart och bra för alla. Så jag har jobbat med det här projektet Bakgrund till framtiden som var ett AMIF-finansierat projekt. Och vi hade då vår målgrupp som var projektbestämt då var ju tredjelandsmedborgare. Och vi hade 81 kvinnor som var med i det här projektet från 34 olika länder. Ni kan se lite här utbildningsnivån. De flesta hade eftergymnasial utbildning och det är också en fördom som ofta finns att det här långtidsarbetslösa, att det är liksom omotiverade individer som har låg utbildning som inte liksom kan bidra. Vi har en grupp som kanske har lägre utbildning men det betyder heller inte att motivationen är lägre. Så det är viktigt att problematisera det också på det sättet. Men som sagt, vi har väldigt många kvinnor med väldigt stora, mycket med sig i bagaget, många styrkor och många förmågor som behövs på arbetsmarknaden. Av dem som vi jobbade med här under 2 år, det var också även under pandemin, så fick 48% anställning. Nu i filmen så såg ni en annan siffra som filmen gjordes under projektet, men slutsiffran blev 48%. Och sen vad gäller utbildning så var det 51% som gick vidare. Och de tillvägagångssätten som vi har sett var framgångsrika. Vi har ju också kanske lite lyxen att vara en ideell förening, vilket gör att vi kan jobba väldigt flexibelt, vilket jag förstår inte funkar i andra myndigheter på samma sätt. Vi har kanske färre resurser men vi har mer flexibilitet. Vi jobbade väldigt nära arbetsgivarna och vi tänker att när man ska jobba med inkludering eller arbetsmarknadsinkludering så är det inte bara det ena stolsbenet. Vi kan inte bara jobba med att rusta den arbetssökande. Det var en stor del. Vi jobbade både i grupp och individuellt, vilket vi gör än idag. Men vi måste också jobba med arbetsgivarna och de som rekryterar. Att prata om hur tänker man kring matchning. Att vi var en viktig referens. Att man har så få mellanhänder som möjligt för att undvika det här som vi såg i början. Krångliga. Att känna att man blir omkringkastad. Och man förlorar motivationen för att allting tar väldigt lång tid. Och även att man lär känna individen som man ska hjälpa och matcha. Att jag vet vem du är. Jag kan verkligen vara en bra referens och jag kan se dina styrkor. Så vi tänker mycket på helhetstänkt, hela familjesituationen, hela livssituationen. Kartlägger varje individ styrkor och behov. Tar på allvar faktiskt vad man vill och inte vad man andra tycker att man ska göra. Utan att du ska vara på den platsen där du vill vara. Men absolut också fokusera på bristyrken, vilket vi har gjort. Här en var industri och det var också så vi kom i kontakt med Skellefteå. Och sen då att fokus på styrkor skapar större egenmakt och självförtroende hos kvinnor som vi har träffat. Och det här nära samarbetet med arbetsgivare har varit jättebra. För då har vi kunnat ha en väldigt bra kontakt. Ja, så det är ungefär så som vi har arbetat. Nu skulle vi vilja ge en liten... Du kan ta nästa bild bara. Ja. Så vägen framåt då? Det jag bara ville lägga till, jag tänkte på, jag lyssnade på Emma, alltså studien och forskningen. Jag tänker så här, när man pratar om utrikesfödda och tittar på den gruppen så är det helt andra drivkrafter och motivation som finns. Och jag tror att vi måste liksom, också när vi forskar och när vi vill se mönster, att vi måste också ändra perspektiv.
För de vi möter är otroligt motiverade att flytta. Dels så har de redan flyttat kanske 300 mil, 400 mil, 500 mil för att komma till Sverige. Och många gånger så ser de, är det svårt när man fastnar i Malmö, man kanske fastnar i segregerat område. Man ser att barnen går i en skola där det också är bara utrikesfödda barn. Man kommer inte in på arbetsmarknaden för att konkurrensen är jättehög. Och för dem är det en fantastisk möjlighet att flytta till Skellefteå. Om man har kanske kompetenser som man inte kan dra nytta av, som inte blir sedda och som en resurs i så hård konkurrens. Så där är förflyttningen, handlar om att man kan göra en social förflyttning som man inte har en chans att göra om man bor i områden som, eller regioner där man har väldigt mycket andra utrikesfödda. Det innebär att man också hamnar i ett kontext där man rör sig bland svenskar. Man inkluderas på ett helt annat sätt. Så det finns en helt annan vision, det finns en helt annan drivkraft. Men det finns också andra hinder, och det måste vi vara medvetna om. Det här med navigeringen som jag sa, man kan inte förvänta sig att om man inte förstår systemet, att man ska klara av, att någon som är utrikesfödd ska klara av att hantera jobbannonserna på Arbetsförmedlingen. Man vet kanske inte, när man söker lägenhet så räcker det ibland när man skriver ett mejl till hyresvärdar att man formulerar en konstig mening och så får man inte lägenheten. Att man behöver kanske lite extra stöd. Det är som med praktikanter på ett företag. När man tar ut emot praktikanter kan man tänka så här, vad jobbigt. Nu behöver jag lägga tid för att lära upp den här praktikanten. Och så vad heter det? Tänker man, nej, vi tar hellre inte dem. Istället för när man tänker, jag lägger lite extra tid här i början på den här praktikanten och ger dem det stödet och det introt i företaget eller verksamheten. Sen är de en fantastisk resurs. Mm. Så att det är viktigt att ha det med i bakhuvudet. Att vi måste tänka annorlunda om vi ska kunna få den här kraften till västra Norrbotten. Precis. Och det är verkligen den motivationen som vi har sett när vi har jobbat tillsammans här också. Att den största motivationen är att kunna få en egen försörjning. Även om man kanske redan jobbar, så är det timanställning, det är osäker anställning. Jag tänker att det är väldigt likt som Stockholm och Göteborg och andra storstadsregioner. Och det är inte egentligen att man måste sälja in vad som finns i den nya staden, utan det viktigaste motivationen som vi har sett är: jag vill ha ett heltidsjobb, jag har krav på mig från Migrationsverket, jag har krav på mig för att jag har barn som jag vill ska leva i en trygg miljö, som ska kunna gå i en bra skola. Så att det är verkligen den absolut största motivationen, för att verkligheten ser ut så idag att det är inte samma förutsättningar för alla. Vi går jättesnabbt här då innan. Så jag ska gå jättesnabbt vägen framåt. Det som funkade jättebra på den senaste resan var liksom hur vi gjorde det här väldigt metodiskt. Så steg ett är information från arbetsgivare, att arbetsgivaren är mer involverad. Att vi får fysiska möten alternativt online. Inför informationsträffen, att man har bra med information innan vilka sökprofiler som krävs, så att vi kan kartlägga de som verkligen är intresserade och fokusera på dem. Istället för kvantitet så kör vi kvalitet. Sen har vi också att vi förbereder CV tillsammans med dem, kan göra hela denna processen med de som är intresserade. Vi skickar CV direkt till arbetsgivare eller ansvariga. Onlineintervjuer inför ett besök, vilket har funkat jättebra. Och att man hela tiden har informationen uppdaterad. Att man får en intervju på plats har varit jättebra, och sen återkoppling väldigt snabbt om det går inom 2 veckor, så att man fortfarande håller uppe liksom motivationen och drivet. Och sen då att vi kontraktskrivning, då kan man ju hjälpa till. Vi från vår sida vill jättegärna hjälpa till med lägenhet och så vidare, men det behövs ett kontrakt för att kunna berätta vilken inkomst man kommer ha och sådana saker. Så om vi får liksom önska, så är det här en väldigt bra väg, och det finns en kapacitet från vår sida, och vi vet även härifrån att få detta att fungera även framåt utanför ramarna för projekten. Ja, vi kan ju säga att från den senaste resan som vi var här, så hade vi med oss 2 kvinnor, 2 deltagare, och båda har blivit erbjudna arbete i
Skellefteå. Det är fantastiskt. Och jag vill också passa på att tacka Simon Marklund och Mikaela Bondesson som har varit fantastiska under hela den här processen som vi har haft. Där det både har varit mycket utmaningar men också möjligheter. Tack.